februari månads utställare här på Huvudbiblioteket i Holm är Eva Wikström. Hej Eva och välkommen. Hej, tack. Det där, hur länge har du målat? Jag började 83 på hösten. Sen när jag målar på. Tycker du att du har ändrats? Jo, mycket. Jo. Går du i några kurser? Jo, jag går två målarkurser för tillfället. Kan du berätta lite om dem då? Den där ena så lagar vi som olika stilar för varje gång och vi får uppgifter när vi kommer fram och så och vad vi ska göra och så lagar vi en tavla färdig för varje kväll. Oj. Med akryl och alla omöjliga stilar och det är mycket intressant. Ja, man fastnar ju inte i något samma. Nej. Du nämnde akryl. Ja. Tycker du bättre om det än om olja? Ja, det är mycket roligare. Och så torkar det ju med detsamma. Man får måla på hur många gånger som helst. Ja. Ja, och inte, har det någon doft med sig? Nej. Nu har du 27 alster här idag. Finns det någon som du tycker att du har riktigt fäst dig vid? Det kan jag inte säga. Nej, det är sådär. Nej. Men en sak har jag märkt att du har börjat våga använda färgerna mycket mer. Jo, jag älskar starka färger. Ja. Man kan nästan säga att det bara sprutar om dina tavlor. Ja, tycker om starka färger. Målar du varenda dag? Nej, inte gör jag det. Men när vi går i kurs så blir det ju en gång i veckan åtminstone. Ibland två gånger. Och när jag kommer hem då så bättrar man ju på det man har lagat och sådär. Men inte, jag målar inte så mycket där hemma nu. Det beror det också. Dina motiv, varifrån får du dem? Ja, henne från många ställen det. Man ser någon bild någonstans som man, vad ska jag säga, går utifrån och så blir det ju helt annat. Och så är det lite på vad humör man är. Och just när vi är på den kursen så får vi uppgifter. Och så då, men då måste man ju ändå ha en egen bild. Så det är nog så olika. Ibland har man som man far efter och ibland så för det mesta så fantaserar man och lägger till och förenkla så mycket som möjligt. Målar du några landskap? Jo, nog sådär. Före jul målar jag några landskap. Ja. Det är en tavla här bakom dig som jag tycker verkar väldigt intressant. Som har de här skiftningarna med ansiktena som målar. Ja, det är någon slags synvilla det där. Jo, ibland så tycker jag om att chockera. Ja. Ja, så då kommer sån där. Ja, precis så. Men det kan man ju nog nästan. Vad heter det här som är den här åttan här? Är det skriket? Nej, skräck. Skräck? Ja. Ska vi dra oss lite längre hit då? Det här, Eva, är väl akryl nu då? Ja, det är akryl. Och till exempel det här, vad är det, fiskar? Hur fick du ihop dem? Ja, det var nog på söndagkurs så vi fick bara som uppgift att vi skulle dela tavlan i flera olika fält. Och så började jag och så blev det sådär. Inte någon slags förebild, nej. Det blev sådär. Det blev sådär? Ja. Ska vi dra oss lite längre hitåt då? Här finns en fågel. Ja. Vad heter denna tavla? Den heter Stillhet.
Och det är nog fantasi. Det är fantasi till 100%. Mm. Nej, inte vet jag nog riktigt till 100%, men, men det är fantasi. Ja. Så finns det någonting som man skulle kunna kalla lite kubistiskt? Ja. Eller är det Picasso? Nej, det är... Nu kommer jag inte ihåg vad det heter, den där ismen. Ja. Det är kubism, inte det, men det är nog lite som kubism. Mm. Annars, Eva, en lite mer personlig fråga. Du bor ju i Jakobstad. Varifrån är du hemma eller barnfödd? I Ugmo, i Björnvik. Mm. Så där växte jag upp. Finns det några andra utav dina syskon som målar? Nej. Nej. Hur kom du in på målandet själv? Det var genom Majvor som gick på en kurs för 83. Hon sa att jag skulle komma med och jag behöver inte ha någon materialen hon jag fått av henne. Mm. Och jag lovade komma en gång. Och på den vägen är det. Mm. Är det här din första utställning, Eva? Nej. Jag hade här på samma ställe för 13 år sedan en egen utställning också. Mm, mm. Och var har du varit annars då? Så jag hade på bädden på två avdelningar där. Jag hade egen utställning också. Och sen nu i höstas så hade jag på Norrvalla rehabiliteringscenter. Mm, mm. Och det här är nu 50. Ja. Nu du har ju också haft dina tavlor med på andra utställningar. Ja, det, Lars på konstgrupp så har ju varje höst här. November har vi ju varje höst och då har jag varit med alla gånger. Och likaså vid Köpenholmen har ju klubben och då... Ja, på sommaren. Ja, så får man sätta dit den som vill. Ja, ja. Och till exempel i staden Jakobstad, har du haft något tavlor med där? Jo, jag har nog varit med på Jakarta några gånger. Och nu det här senaste gången jag fått in, två gånger jag fått in tre tavlor var gång och sådär. Så det har blivit vettigt. Det är nog svårt att komma med. Men det är ju glädje. Ja, när det är så... svår gallring och man kommer med så då är man nog glad. Ja. Ja. Jag sporrar en. Mm. Ja. Har du mycket tavlor där hemma också? Ja, väldans. Jo, väggarna är full. Mm. Ja. Och jag har ju stort utrymme och stora väggar till lägga på. Så det är full. Och lika skrubba. Ja. Ja. Hör du Eva, hur känner du dig när du målar? Ja, det är nog... Det är roligt och det är nog som ett lyft. Och när man är alena och att får komma ut och just som med det här akryl. Jag blir så upp i varv så jag vill inte kunna lugna mig när jag kommer hem heller. Det är så roligt. Ja. Och jag tycker nog det är jättebra. Nästan som att man glömmer tid och rum. Ja, men det är nog så. Mm. Mm. Vill du berätta lite närmare om de här tavlorna som är här längre mot hörnet? Ja, vad ska jag berätta då? Vilka tycker jag ska ta? Ja, det där är nog från den där kursen det också. Och vi fick att vi skulle göra en grottmålning. Mm. Och så blev den första jag lagade så blev den här och vi har som satt som sand på pappret också så det är sand så det ska som lite likna mera berg och stenar och också det här är någon slags hällristning. Det här som är. Ja, och det är mycket grus på det här. Och så menar jag den där pojken där är från en grotta, de som bor i grotta så det ska liksom höra ihop det här som ska vara från en forntid. Ja. Mm. Ja. Precis det. Ja. Och så har vi här ännu någonting. Den här till exempel. Vad kan du berätta om den här? Ja,
den där kom nog till på ett konstigt sätt. Ska jag berätta det? Ja, det tycker jag. Jag satt som olika färger på ett papper. Mm. Och så tog jag några ihop i. Jaha. Och så det där sökte jag på det pappret efter någonting. Fast. Ja, och så blev det så där. Intressant. Ja, det blev så där. Det där är ju Lisa tycker om den där. Ja. Ja, ja, ja. Det är fina färger. Och här nere då är ju nog också en fågel och blommor. Och. Ja, no. Jag hittade en bild i en tidning som jag härmar lite i. Mm. Båda är där. Mm. Och den där som är där uppe, så det är nog riktigt bara... Man målar så mycket man orkar, så blev det så där. Mm. Hur länge har du din utställning här nu? Hela februari. Mm. Och den kan beses under bibliotekets öppethållningstider. Ja. Mm. Ja, med detta Eva så önskar vi dig fortsättningsvis lycka till med ditt målande. Tack. Tack för att du fick komma. Tack.